24. Jag är Matilda Karlsson, homosexuell kvinna, 23-24 år. Ibland rolig, ibland floppar totalt. Väldigt engagerad i att leva. Hade ni förberett några frågor eller? Är det bara mingla? Är du lite sån här linslus? Ja. Vad har du fått för reaktioner på serien? När vi spelar in det här lilla avsnittet vi gör nu, då har ju bara första sänds. Och då har jag fått några kärleksbrev från folk som tycker jag verkar trevlig. Och så några som har tagit lite illa upp över att de tycker att Ebba, att jag pressar Ebba till en homosexuell livsstil. Vilket jag... Vi ska ringa henne. För jag vet att hon har en kommentar. Hej Läb! Ebba Läb? Ja? Jag tänkte att, har du någon liten kommentar angående mitt beteende mot dig i första avsnittet av Flator? Om du kände dig kanske lite utsatt eller något sånt? Nej, jag kände mig inte utsatt. Nähä? Nej, jag skulle inte säga att du samtidigt lite kör i mitt huvud. Ett lesbiskt litet sad. Ja, för att du har blivit läbb nu? Det är mitt fel, eller ja, det du säger? Det är lite mitt fel. Jag hade liksom ingen val efter jag träffade dig. Men skulle vi kunna sammanfatta det med att det är inga hard feelings? Du har inte känt dig lesbiskt utsatt? Nej, absolut inte. Nej. Jag tycker inte att man ska ta på det för hårt, eller hur? Mer lesbiskt upplyst, kanske. Jag visade dig ljuset. Men du, läbb på dig, så hörs vi snart igen. Ja, okej. Titi. Puss. Hon är tacksam. Ja. Och det betyder inte att alla heterotjejer kommer vara tacksamma om man visar lite intresse. Men just den här, eftersom jag har så fina känselspröter, hon ville det. Var kommer Titi ifrån? Fast det heter inte Titi, det heter Titi. Titi. Nej, men det kommer från min bögis Papsi. Som är min kompis då. Han är liksom Papsi Gottelid. Han är den äldsta i gruppen av min kompis. Så han är lite som en adoptiv fadersfigur. Alltså han började säga det. Han bara såhär, Titi. Och vi alla bara fastnade på det där. Vad betyder Titi? Men det var så bra sätt att liksom uttrycka sig själv. Jag kan tänka mig typ som om jag ringer på din dörr och du öppnar bara Titi. Ja, jag undrar då vilka de här bögisarna är och varför du kallar dem just för bögisar. Eller mina bögisar som du säger. Ja, alltså bögis är ett ord som jag satt hemma och brainstormade. Men så säger jag såhär, ja men vad liksom är gulligt. Så, ja, men så här, om man säger issa, kramis, då blir det lite så här mysigt, tycker jag i alla fall 40 så här. Så börjar jag så här spåna på bögis. Och sen så nu är alla bögar som är mina vänner bögisar. Vad jobbar du med? Flygurina. Det är flygurina. Är det kul? Kraschar du så kraschar du. Ja, du behöver aldrig vara rädd för att komma ner. Umgås du med några andra från serien? Nej, det gör jag inte. Och det är inte liksom så här bara, absolut inte. Utan det är så här, jag känner ju inte någon av er så bra. Liksom, utan vi har lärt känna varandra lite grann i med den här processen. Och så det gör jag inte. Och likadant över alla. Men jag tycker att alla är lika härliga tjejer. Lär gärna känna er mera. Ja, vi har fått en fråga i bloggen. Vad är lesbisk på nu? Hej, är ni helt spontana när ni spelar in serien eller har ni något litet manus att hålla er till eller spela efter? Vore kul att veta om serien är helt reality eller inte? Jag fick ju absolut inget manus, men de gav gärna önskemål så vad jag skulle göra. Jag fick inget manus, eller fick ni manus? Nej, men alltså jag var mig själv helt fullt ut och vi gjorde det vi gjorde liksom. Och så, det är så kul också för att de tar ju ut som en så här snutt som du sa, alltså några minuter från en hel dag. Då blir det här med upplåsbara Barbara, alltså snurrande dildos och liksom den grejen såhär. Varför den? Nej, det var kul. Ja, det var skitkul. Det var roligt. TV är ju TV. Det är ju, man måste ju ha en röd tråd. Har man 5 tillfällen att bli filmad på så måste man hitta på något sätt en röd tråd för den personen som, den delen av personen som ska lyftas fram. Då behöver man guidelines liksom för att kunna göra materialet så produktivt som möjligt, och det tror jag att alla förstår. Men den personen man ser, det är en del av mig. Så det är ingen ohittad person. Precis, det är bara en del. Ja. Det är en del. Men så du blir också lite sådär att gör det här. Nej, utan det, jag tycker inte såhär, gör så här, utan det är såhär,
om det är det här du ska göra ikväll så är det viktigt att vi får fram det här. Då kan man ta om det liksom så här. För att det ska ju, materialet ska ju vara brukbart. Mm. Och det måste man förstå. Mm. Och det gör ju inte det heller till att det blir ett manus. Utan det gör ju till att det är effektivt arbete. Var tydlig i det. Och då kommer ju också sådana här frågor. Bara så här, kan du ställa om frågan fast på det här sättet? Ska du säga det här fast på det här sättet? Mm. Och känner, om man har ju alltid en egen skyldighet på något sätt. Om det är någonting man absolut inte står för. Då kan man säga nej, det kan jag inte. Allting som man ser på film, det har jag gjort och det har jag sagt. Så det är ingen manus, utan det är någonting som jag har tagit till mig av och lyft fram. Liksom. Mm. Tack så jättemycket! Ja, tack för att jag fick bli grillad med lite frågor. Urmysigt. Har ni några frågor till Matilda så får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet där nere. Ja. Också. Ni kan mejla dem till papperskorg@hotmail.com. Och nästa vecka så kommer Cindy vara med här och sitta här på Matildas plats just nu. Så bomba med frågor! Titti!